No clues? Vart tror du vägen? Jag och Johannes. Och Johannes har rest. Du sa att du älskar mig. Har du varit i Frankrike? Nej. Jag har de världens bästa kvinnor. Jag har ett brev till dig. Från vem? Från kungen av Chicago. Mina herrar, upp med händerna! Upp med händerna! Nej, nej, nej. Akta dig. Man kan inte lita på honom. Det kommer stå om dig och mig i tidningen. Att du och jag är två amatörer. Det vill vi inte, va? Allt är bra. Eller hur? Allt är bra.